4, 3, 2, 1. Start. Höger 5 minus. 50, vänster 3 plus. Till höger 5. Till höger 5. Vänster 5 över krön. Ny på 4. Till höger 4 minus. Vänster 4 plus. Till höger 4 plus. Halv lång. Ny på något. 40. Vänster 2 minus. Till höger 2. Halv lång. Till höger 2. Halv lång. Till vänster 6. 80. Vänster 5. 40. Höger 3 plus. Till vänster 4 plus. Till vänster 3 plus. Öppna. Till höger 4 minus. Till krön 50. 80. Höger 5 här. Vänster 5 minus. Nej, här var höger 5. 40. Vänster 5 minus. Höger 4. Till krön. Vänster 5, 120. Höger 6 över krön, 100. Höger 5. Till vänster 4 plus över litet krön, 200. Höger 5, lång, upp, ny på 4. Höger 5, lång, ny, upp, ny på 4. Upp, 80. Vänster 3 över krön. Till höger 5, ny på 3 minus 30. Höger 5, ny på 3 minus 30. Vänster 2 minus. Till höger 3, ny på något över krön. Vänster 2 plus. Höger 5 minus 30. Vänster 2 plus. Till höger 5. Till vänster 4 plus 50. Vänster 4 plus. Till höger 4 lång. 40. Höger 2 plus. Vänster 6 till vänster rätt i vägskäl. Här är vänster rätt i vägskäl. Till höger 5 mellan sten. Ny på något. 50. Höger 5 mellan sten. Ny på något. 50. Vänster 5, 100. Vänster 6, 50. Höger 5, halv lång. 50. Vänster 3 plus. Halv lång, ny på över krön. Vänster 3, halv lång, ny på över krön. Höger 5, lång. 180. Vänster 5, minus 80. Höger 2 plus 100. Vänster 5 minus 80. Höger 2 plus 100 här. Vänster 5. Till vänster 4 plus. Höger 5 minus 40. Vänster 4 minus över krön 50. Vänster 3 plus över krön 120. Vänster 3 plus över krön här. 120. Höger 5 minus 50. Vänster 6 över litet krön. 60. Vänster 5 över krön. Till höger 5. Lyft. Till vänster 6. 80. Höger 5 minus 80. Pass upp. Vänster 5 över lyft. Ny på 4. 60. Vänster 5 över lyft. Ny på 4. 60. Höger 5, 80. Höger 5, 150. Vänster 6, 80. Höger 5, 100. Var det vänster 6 här? 80. Höger 5, 100. Vänster 5, nyper. Smal, 50. Höger 5 över krön, 60. Höger 6 över krön, ner. 60. Vänster 6 till höger 4 plus. Sten inåt. Höger 4 plus här, sten inåt. Till vänster 4, halv lång, ny på något över krön. Till höger 5 minus 120.
höger förplus. Tar du höger förplus. Till vänster fyra över krön. Nyper. Till höger sex. Krön. Kings 150. Pass upp. Höger förplus över krön. Sten inåt. Nyper tre. Upp till vänster fem halv lång. Nyper två plus. Lucka 60. Vänster fem halv lång, ny på två plus, lucka här. Ny på två plus. Så det höger fyra plus över krön, 50. Vänster fyra minus. Till höger fem minus, 180. Höger rätt i vägskäl, upp 200. Höger rätt i vägskäl. Ser du den? Och så upp 200. Lyft till vänster 3 plus, ny på något, 50. Lyft till vänster 3 plus, ny på något, 50. Höger 2 plus. Till höger 2 minus, öppen vänster 1. Öppen vänster 1 här. Höger 4 plus. Vänster 4. Vänster 4 nyper. 30. Öppen höger 1 plus. 80. Öppen höger 1 här. 80. Höger 4 plus över krön. 60. Öppen vänster 1. Sten inåt. Till höger 3 över krön. Öppnar och ny på något. 80. Vänster 2 plus, ny på minus, halv lång 60. Vänster 2 plus, ny på minus, halv lång 60. Höger 2, lång 50. Höger 2, lång. Grön 30. Grön 30. Vänster 2 plus över grön 80. Grön ner 200. Grön 40. Vänster 2 plus. Nyper upp 100. Vänster 2 plus. Nyper upp 100 här. Höger 5. Nyper 4. 120. Höger 2 minus 60. Höger 4 plus till krön. Till vänster 4 minus krön 40. Höger 3 minus, pass upp, sten inåt. 80. Höger 3 minus, sten inåt. Pass upp. Ja. Höger 4 plus 60, lyft 100. Krön 120, vänster 2 plus 120. Vänster 2 plus 120. Krön 80, överlitet krön. Höger 3 minus, sten inåt. Till vänster 4 plus över krön 200. Vänster 5 minus över litet krön 200. Pass upp, lyft, pass upp 50. Pass upp, lyft ner 60. Det är jättemånga varningar här nu. Höger 4 över krön här. 120. Vänster 4 plus. Till höger 3 minus 150. Krön till vänster 5. Till vänster 5 minus i krön 250. Krön i vänster 5 minus i krön här 250. Höger 4 plus 40. Vänster 3 minus 120.
höger 4 minus över krön, 120. Höger 6 över krön, 60. Litet krön, 100. Vänster 5 ny på 4 minus. Pass upp, lyft omgående höger 2 minus, 50. Ny på 4 minus, pass upp, lyft omgående höger 2 minus, 50. Vänster 4 över krön. Höger 4 minus, 150. Vänster 4 minus. Till vänster 6 över krön, 60. Vänster 2 plus, pass upp, över gupp. Öppna, halvlång, 50. Vänster 2 plus, över gupp. Där, pass upp. Upp. Vänster 5 minus, upp. Vänster 5 minus över krön, ny på något. Pass upp till krön mellan sten. Höger 2 minus, sten inner. Smalt till vänster, rätt i väg själv. Höger 6, 100. Höger 5, 80. Höger 5 här. Höger 5 över krön, 80. Krön 50. Höger 4 plus, 60. Höger 4 plus här. Krön 150. Vänster 4 upp, 50. Krön 120. Vänster 5 minus 200. Litet krön 180. Vänster 4 plus till höger 5, 80. Vänster 4 plus här. Vänster 4 plus. Till höger 5, 80. Vänster 6 till höger 5 minus 150. Höger 4 över litet krön, 60. Vänster 4 plus, nyper, 60. Höger 4, 60. Höger 6, 50. Vänster 5 minus, 60. Höger 5, nyper till vänster 3. Till höger 4. Vänster 3 här. Till höger 4. Vänster 5. Till krön 50. Vänster 5 minus 200. Vänster 5. Till höger 5 minus 80. Vänster 6 80. Vänster 6 50. Vänster 5 upp, 60. Höger 5, 60. Höger 5 upp, 80. Höger 5 minus över krön. Till vänster 6, 80. Vänster 6 till höger 4. Upp till lyft, 180. Höger 3 plus, halvlång, 120. Höger 3 plus här, halvlång. Vänster 3 plus, 50. Krön ner, höger 4, 150. Vänster 4 plus, 80. Vänster 4 plus, lång, ny på något, 60. Höger 3 plus, 60. Höger 3 plus här. Litet krön ner, 60. Höger 4, lång, ny på 120. Hål till litet krön, 500, stopp.